Ränta är ett centralt begrepp inom ekonomin. Och ränta är alltså en avgift för lån. Det finns ingenting som gratis pengar, utan om du lånar pengar så kommer du att betala tillbaka pengarna med ränta. Alltså du kommer att betala tillbaka mera än vad du lånat. Räntan kan vara fast eller rörlig och det här tar jag upp i videoklippen om styrränta och Euriborränta och primeränta. Fast ränta innebär helt enkelt att räntan är fastslagen för en längre tid framöver, medan den rörliga räntan följer marknaden och kan sjunka eller stiga beroende på hur ekonomin utvecklas. Om alla finländare ville lyfta sina sparade pengar från sina banker så skulle de inte få ut pengarna, eftersom bankerna inte sparar pengar utan investerar dem. Bankerna lånar i praktiken våra pengar som vi sparar hos dem och därför betalar de också ränta på vårt sparade kapital.